Jag är nog envis. Och det måste man vara med forskning för att har man något nytt att säga så är det många som inte tror på det till att börja med. Och då ska man tillräckligt mycket självförtroende att man inte bara blir deprimerad av det utan fortsätter i alla fall. Så var det på 70-talet när Thomas Lindahl la fram teorin om att DNA i våra kroppar hela tiden förstörs. Många andra forskare gick i taket när han hävdade att solljus, röntgenstrålning och dålig mat till exempel bryter ner DNA. Vissa delar av DNA, baserna i DNA, börjar ramla av. Och det får de inte göra för det är de som innehåller den genetiska informationen. Så det blir en mutation om man inte gör någonting åt det. Och det jag upptäckte då att de här förändringarna sker så snabbt att det skulle inte finnas några människor. Så Thomas Lindahl förstod att det måste finnas en mekanism som lagar DNA. Och när han kunde visa hur den fungerade, ja, då fick han sitt erkännande i forskarvärlden. De här upptäckterna är viktiga pusselbitar i kampen mot cancer. För också i cancercellernas DNA finns det samma mekanismer som lagar DNA. Och om man kan slå ut de här mekanismerna utan att de vanliga cellernas DNA påverkas för mycket, då har man kommit en bra bit på vägen. Man kanske inte helt blir av med cancern, men man undertrycker den så mycket att det är inte någonting som kommer att interferera allt för mycket med vanliga dagliga livet. Och att man på det viset skulle kunna leva i årtionden med sin sjukdom. Så det handlar om att förlänga livet då? Ja,